Vilken är den totala förändringsfaktorn? Ja, vi vet att den första förändringsfaktorn är 1,20 och den andra förändringsfaktorn den var ju 1,05. Och För att få den totala förändringsfaktorn så ska jag multiplicera de här båda förändringsfaktorerna med varandra. Så 1,20 multiplicerat med 1,05. Då får jag fram den totala förändringsfaktorn. Så Då slår vi det 1,20 multiplicerat med 1,05 och det blir då 1,26. Så den totala förändringsfaktorn är 1,26.